Och nästa vecka, samma tid, så kommer miniserien om EG tillbaka igen. Och då ska man diskutera kulturen. Det här är bilder från Mount Kotakakura, Morioka Shitsukuishi i Japan. Så här såg det ut när damernas störtlopp i alpina VM skulle ha avgjorts i natt svensk tid. Men en plötslig värmebölja med plusgrader och regn stoppade nu störtloppet för andra gången på 3 dagar. Ja, så dåliga var förhållandena att man inte heller lyckades genomföra den planerade kombinationsslalomen för herrarna. Och nu börjar det se kritiskt ut i VM. Just nu är det kväll i Morioka och för närvarande både regnade och blåser rejält. 9 tävlingar finns kvar att avgöra på de 8 dagar som återstår av VM. Det innebär att man måste försöka avgöra 2 tävlingar samma dag. Nu i natt svensk tid var det tänkt att herrarnas störtlopp skulle avgöras. Så blir det nu inte. Istället ska man försöka genomföra den från i natt inställda kombinationsslalomen för herrar och dessutom damernas storslalom. Den gren där Pernilla Wiberg är regerande mästare men av kända skäl inte kan vara med här i Japan. Om storslalomen blir av, direkt sänder TV-sporten. Första åket 16:30 i morgonbitt i svensk tid, det andra 17:30. Därmed åter till Stockholm igen.